Hej, det var Hans här och jag hade tänkt att vi skulle titta lite grann på hur man kan använda en övning för att bli mera van med vissa grejer som har med att bygga med Maya. Och det är ju på grund av vissa frågor som vi hade tidigare i föreläsningen. I vilket fall som helst, vad vi ska göra är att vi ska först ifrån grund bygga en box. Inte på det här viset, utan ifrån scratch så att säga. Och sen utifrån boxen vi ska skapa en sfär. Så vi ska börja med create. Polygon primitives och vi ska skapa en plane. Kom ihåg nu att vi ska avchecka interactive creation och på så vis då får vi den här precis i mitten ut av viewpanelen. F som är fokus. Och ni kan se här om vi klickar på polyplane 1. Vi kan ändra på namnet och kalla den för box för att det är det som det ska bli. Vi har en subdivision av 3 i width och en subdivision av 3 i height. Och i första steg här ska vi right click och välja face. Och sen hålla ner shift och klicka på dessa polygoner som finns i hörnen. Och sen delete. Och på så vis då har vi en kors. Sen ska ni klicka på polygon som finns i mitten och hålla ner mellanslag, Maya med vänster knappen och sen till right view. Och vi kan då komma lite närmare här. Och sen med W för translate. Vi ska dra upp den här så att vi får fram en shape, alltså som är ungefär som en square. Sen kan vi mellanslag och sen till perspective så vi ser vad vi har egentligen. Och vad vi ska göra nu är att vi ska sammansluta den här öppningen så att dessa två linjer blir ihopsatt så att säga. Så att Q, så att vi har bara val, right click och denna gång ska det vara vertex. Och då kan jag hålla ner min vänster musknapp och sen dessa två vertices har jag valt. Då går vi till mesh och då kan vi gå till Edit Mesh och det ska vara Merge som vi ska välja här. Och jag ska gå in i egenskaper eller Options-menyn. Och ni ser att Threshold är uppsatt ifrån 1 till 10. Bara så att man kan vara säker på att avstånd är tillräckligt så att när vi klickar på Apply att det möts som det ska vara. Och det innebär att vi kan gå vidare nu. Hela vägen runt. Allt. Och sen vänstermusknappen. Och sen går vi nu här igen. Och nu kan vi slå på G som i god. Godis. Så att säga. Och det innebär att sista verktyg som vi har använt blir uppkallat utan att man behöver gå in och välja den igen. Så nu har vi dessa knappar gjorda. Och då ska vi se vad vi har för någonting nu. Om vi går nu till top view. Då ser man att man har den här fyrkanten i mitten. Och vi vill att den ska bli likadant här runt också. Så att vad jag ska göra är att jag ska först gå till Edges, right click så att säga. Och sen ska jag dubbelklick på den här Edge. Och det innebär att man har fått samtliga Edges, this Edge loop hela vägen runt.
Och sen R för att man ska kunna då förflytta dessa mot ett gemensamt center. Och 4 gör att jag får in wireframe. Och jag drar ner den på det här viset då, tills den där linjen göms. Och det innebär att jag vet att det precis ligger bakom, om vi går tillbaka till perspective view, vi ser vad man har för någonting. 5 blir den här solid figur som man har, objekt. Alt, vänster mus, för att kunna rotera runt på det här viset. Då ser man att undersidan är öppet så här. Men om vi också tittar på display, mesh display, om man går ner till, jag ska se här nu. Jag tror jag display ska vara här. Och polygons. Och om man går ända ner alltså till polygons, till custom polygon display, då ser man en massa linjer. Alltså, jag ska ta det en gång till här. Polygon display. Och vi ska gå till custom polygon display och egenskaper eller options menyn. Då ser man att man har möjlighet till att förändra tjockleken på dessa edges. Och då ska vi se här, border edges, så, är nedtryckt. Jag har den på 3 just nu. Och det innebär alltså om det finns en öppen edge, a border, då är det lite tjockare än vad det är för dem som finns inuti själva objekten som är slutna. Och jag ska bara ta 10 så att ni kan se hur det ser ut. När vi gör så, apply. Vi ser vad tjock det är nu, men det är för mycket. Därför ska jag ta den till 3 och sen apply. Och det är bara så att man ska ta reda på om det här är öppet eller inte. Det finns 2 sätt att man kan tappa den här hål nu. Den ena, om vi går nu till object mode, är att man kan gå till mesh. Och sen fill hole. Och då ser man alltså att den här edge har nu ett mindre tjocklek på den. Som betyder att hela den här objekt är ansluten så här. Men med zeta gör att man undo så att säga. Vi ska istället göra så här. Att vi ska bygga en polygon. Och det gör man på det sättet att man kan gå till mesh och sen kan man gå till, ska se här nu. Man kan gå till create polygon med mesh tools här. Där har vi den. Create polygon. Och nu vad vi ska göra är att vi ska använda dessa vertices som ligger här, här och här och här för att bygga. Och det ska vara alltså klockan 12, klockan 11, klockan 10 och så vidare. Så här klockan 12, 9, 6, 3 om man säger så. Istället för 1, 12, 3, vi ska gå åt det här hållet. Och om ni ser här uppe, X, C och sen V. Det är V som vi vill lägga på, alltså snap to points. Så vi håller ner den med V. En gång, 2 gånger, 3 gånger, 4 gång och sen enter. Och nu ser man om man öppnar outlinern att man har 2 objekt. Plane här. Vi kan ändra den till box. Och sen har vi också den här polysurface som vi har valt. Så att det är egentligen 2. Men vi vill att det ska vara en och den samma. Och vi gör så här. Och vi väljer den. Och sen den. Dessa 2 tillsammans. Jag höll ner shift. Så för att välja den i outlinen. Och sen kan man gå till mesh. Och sen combine. Och i och med att man gör det. Nu när jag väljer detta.
Då väljer jag både och, så att säga. Right click, face. Då kan man se själv att man har alltså den som en del utav objekt, men bägge två har den här tjocka linjen och det är den som vi vill att den ska försvinna. Så zeta, om vi gör så. Och då ska vi göra på det här viset. Right click, vertice, och vi ska göra samma sak igen. Att vi tar fyra så att man har alltså wireframe här så att den ser lite bättre. Och left mouse button som man håller ner. Dra runt den här region. Nu har man valt två vertices. Och då ska man göra samma sak som man gjorde förut. Att det ska vara merge under edit mesh. Så. Och sen ska vi ta nästa. Så här. Med G. Godis. Då ser man här alltså att den här linjen har blivit väldigt tunn jämfört med dessa två. Så det innebär att nu har man vet att man har anslutit den. Så vi gör samma sak igen, G. Och sen samma sak igen, G. Och då ser man att man har en hel kub som är precis densamma. Och fem, så att man ser hela den som den är. Men om du tittar här i den här gradient. På sidorna här. Undersidan är lite annorlunda. Och det innebär alltså att det har varit en annan egenskap när det gäller ytvärdet så att säga. Så om vi går till object mode. Du kan göra på det här viset att man har mesh display. Och det finns hard edge. Nu är alla likadant. Skulle man göra så här. Mesh display. Soften edge, då ser man att det blir lite annorlunda. Och det kan man ta reda på vad det innebär senare. Men vi ska bara försöka gå igenom det här ganska snabbt. Och sen kan det komma med frågor sen. Okej, så nästa steg som vi ska göra nu är att jag ska gå tillbaka alltså till hard edge. Så här. Nu ska vi göra så att vi ska extrude alla. Dessa ytor, alltså polygons på alla sex sidor, rakt ut. Och för att göra det ska vi gå till Mesh Tools, klicka på den. Och sen ska vi gå till, ska se här, Mesh Tools. Och vi ska gå till, ja, i och för sig alltså, då ska vi göra så här istället. Att vi ska plocka upp Mesh Tools alltså här. Toolkit, the toolkit. Där har vi the toolkit precis här. Och då ser man extrude. Så vi ska börja med object mode. Klicka på den. Och sen extrude. Så. Och då ser man alltså att det blir en gizmo som dyker upp här som har både move, rotate och scale. Och ni ser också här att det står keep faces together. Den är på nu. Men om ni tittar på detta här nu, alltså att den här verktyg, den har anslutit sig till en av dessa polygons som vi ska bearbeta. Och om vi tar alltså med pilen här och drar ut den, då ser ni alltså att det blir en extrude som är inte riktigt som vi hade velat göra. Men om man klickar på keep faces together så då blir det off. Det är så att vi vill att det ska se ut nu. Och då ska vi göra så här alltså att fem så vi ser vad vi har för någonting. Och då kan man klicka på den här kuben som gör att den kommer till själva scale-verktyget. Och då ska vi göra på det här viset. Och då ser man nu alltså att detta är mera rund fast än naturligtvis att det är väldigt fyrkantig. Men rundare än vad den var tidigare. Och för att komma ut ifrån den här verktyget då kan man trycka på Q.
Och sen right click och sen ska vi gå till object mode. Så vi är nästan färdig med detta. Om vi vill se ett förhandsbild ut av vad man vill åstadkomma. Det finns tre proxy views av objekt. Och just nu alltså, det kan man knappa in dem med siffrorna 1, 2, 3. Så vi är just nu på 1, 2. Ser man hur det ser ut, om det skulle vara rund. Och hur det egentligen ser ut. Och sen 3 är på det sättet som man vill att det ska se ut. Så om man gör så att man trycker på Q, alltså 1 igen. Vi måste ju fördubbla fördelningen ut av polygons på den här ytan. Och det kan man göra genom att gå till mesh och någonting som kallas för smooth. Så om vi trycker på den, då ser man nu att man har gjort en fördelning på det här viset. Som gör att det ser lite rundare ut. Och om man skulle göra så, man kan ju fördela den här increase, alltså den så. Den är ju förmodligen, vi ska ta Z en gång till och sen till 1. Så det är 1-1. Divisions, man kan ju increase eller decrease, alltså antal polygon som man ska ha på den här ytan. Men man ska försöka alltid att hålla sig till det minsta som behöver, för att det kommer att vara ganska komplicerat i längden när man håller på att bygga ut en hel scen. Så nu har man gjort detta, jag är färdig. Q innebär att jag blir att jag går ut ifrån själva verktyget. Så nu har man gått ifrån en plane och skapat en box. Eller fyrkant, ja, box kan man väl säga, en låda. Och sen till en sfär med fördelningen. Så vi har gått igenom en del av dessa verktyg. Så att jag hade tänkt att det skulle vara bra om jag kunde ju dela med just en av de övningar som jag hittar på för att komma åt dessa lite lätt i introduktion. Det var allt för den.